och välkomna till GTA 5 Let's Playen som... Nej, det blev inte det. Ska du förklara varför det inte är GTA ni tittar på? Ja, vi skulle spela GTA men sen hade de en 7 timmars maintenance. Mm-hmm. Rockstar att, Games, you're breaking our balls. Ja, så här är vi. Hela GTA-crewet, till och med Kalle som ligger och äter frukt på marken här. Ska vi introducera våra cams som om det vore GTA? Ja. Okej, vänta, jag ska bara ställa mig och titta på något intressant. Jag ska också titta på något intressant. Walter Cam! Adrian Cam! Andreas Cam! Det har kan man ju med skinko eller? På Kalles rumpa. Ja men, ska vi ta oss an omgivningen här? Det är en svensk server, det är rätt mycket folk. Vi men såklart är det den obligatoriska ryssen som är med och spelar. Ja, det är ganska obligatoriskt. Buzgi, buzgi, buzgi! Rosgi, rosgi! Och vi ska försöka prata med folk ifall vi träffar folk. Ja, såklart. Men croucha gärna på, när det är redan tumt den där fan. Klicka gärna på X när det är zombies runt omkring så slipper vi massa zombies efter oss. Psst, jag hittade en energy bar. Kalle har en zombie efter sig. Ja, ja, men det är lugnt. Jag har en hockeyklubba. Ja, men det är snyggt, Kalle. Jag kollar på dig. Bara så Jag räddar dig. Jävlar. Ja, jag skyllde dig mitt liv. Ja, det var det. Typ blod till mig, det var. Ja, nej, snabb fråga. Hur, om man inte har någon vapen, hur får man bort sin chocolate bar? Så att den inte är ens vapen. Flyttar den till inventoryt? Den ligger tyvärr i min inventory. Vi hockey buddies. Ja. Hockey buddies? Det finns en hockeyklubba till här. Vi hockeyklubba boys. Adam vill bli en hockeyklubba jag boys. Jag vill inget hellre. Du vet, den där är ju bättre än den jag hade. Walter, sakta ner din jetski, Wayne Gretzky. Du får inte någon, jag tog båda. Nej, va? Ja, okej, vänta. Låt mig bara vara snäll och ge dig den som är sämst. Hur kastar man ut den? Du drar den bara utanför din... Här. Den la du den? Yes! Såg du dålig procent? Nej, 24% är apelsinjuice. Kalle. Dags blev våldsamma. Ja. Tackla. Oh, han då. Binoculars. Bra, tack. Nu har det ju varit mycket action här i den här skolan med oss. Andreas, vad händer hos dig? Jag håller bara på att loota saker. Fan vad noobigt. Va? Jag tyckte det var cool. Det är som att farma. Men det går bra så... Då äger man spelet. Vad fan, vet du vad jag har på mig? Jag har en suit top. Snyggt. Har du en Andreas kostym på dig? Defense. Andreas är så jävla classy. Ja, det är snyggt, Kalle. Det märks att du är från Skåne. Jag vet inte riktigt varför, men... Ja, men det är väl, det finns bra hockeylag i Skåne. Ja. Fast du håller klubban åt fel håll. Men det är okej. Okay. Du ser mer hotfullt. Jag behöver röra mig. Nej. Du har tömt den här butiken, Andreas. Ja. Snyggt, mannen. Nu ska jag smyga upp på en zombie. Och sen ska jag slasha honom en hockeyslashing i nacken. Nej, det låter ju helt och hållet. Bryt hans ben för fan. Oj, nu får jag en 2 minuters utvisning. För slashing. Defense. Slashing. Defense. Hur går det, Kalle? Nej, jag kommer att dö. Kommer du inte? Åh, nej, det var en dålig hand. Men riv sönder lite kläder då och gör bandage. Följ med mig, det finns ett sjukhus här borta. Oh, ja, sjukhuset. Walter, du får täcka oss för vi kommer bli jagade för jag springer. Fuck are you! Här, Kalle, jag gjorde klott till dig. Åh, jag dör. Nej, dog du? Kalle dog, jag hittar jättemycket medicin åt dem. Kolla. Ni får leva vidare min legacy som hockeyspelare. Ja, jag ska försöka. Den legendariska forwarden Kalle Åkesson stupade som många andra hockeyspelare i zombie. Precis framför sjukhuset också. Ja. Alltså jag plockar upp så jäkla mycket sjukhusgrejer nu. Kalle, jag hade kunnat rädda ditt liv 5 gånger om. Men jag bara knappt... Vi liksom hämtar hans belongings, Adrian. Kolla vad det är för någonting. Lite spikar, hockeyklubba och en candy bar. Det definierar Kalle. Ja, men Kalle var en sån där kille som gick runt. Ja, men han kanske hade sin hockeyklubba, visst. Lite men han var mycket mer så. Han hade sina spikar också. Och sin candy bar. Glöm inte sin candy bar. Sin gamla candy bar. Alltså, är det någon som vill få sina sår helade så kom till Mr. Adrian. För han har medicin. Alltså, det känns så elakt livet. På något vis. För att Kalle behövde det verkligen. Walter, vad ligger du på då? Vad jag ligger på? 100% för att jag är en bra slagskämpe som låter andra slåss för mig. 100%. Ja, men då kanske jag undrar mig själv lite. Kalle, fan, den här affären heter Guns, men det finns inga vapen här inne. Nej, alltså det är biceps. Nej, ja, det är Guns. Det är ju riktiga Guns. Ja, det är mina Guns. Ja, precis.
Det kanske finns någon olja du kan olja in dina grejer. Oh shit, jag önskar att det fanns olja. Fanns det inte det? Det är det. Nej, alla zombie-luntare tar först. För att de vill ha glänsiga biceps. Ja, oh shit, jag glömde ha precis. Kalle, Kalle, jag ser dig! Kalle! Jag drog bara ett gammalt hockeytrick. Oh, du har hockeyklubba. Alltså shit, det här är hockeyklubba-serven, säger jag då. Kalle, du är så hockey. Oh, shit. Alltså jag vill inte säga det här, Kalle, men... Vadå? Alltså någon candy bar bara försvann. Jag vet inte riktigt hur. Det är ju en chocolate bar. Det är ja. Bra nog. Ja, det är ju att anta det. Vad är det för skillnad på chocolate bar och candy bar? Är det så liksom... Det är för, man kanske är allergisk mot choklad. Ja, men vad är candy bar för något? Ja, men det candy, det är ju godis, förstår du väl? Är det typ cola eller någonting? Ja, ja. Mm. Det är det. Varför ska de vara specifika? De har redan varit här, Kalle. Så vi är riktigt efter nu, Kalle. Du vet, vi har varit med i många tacklingsolyckor. Ja, det är sant. Så blir man lite... Men vet du vad vi kan göra? Möt mig här på vägen. In the intersection, liksom. Jag har massa första hjälpen-grejer, så om vi spär ut dem så att ni har några och jag har några. Här, Kalle har en hockeyklubba på ryggen. Här. Walter, jag droppar lite här. Ooh. Just det, det här är säkert bra. Det är säkert ja, just det, vi har facecam. Jag glömde att det är facecam. Här, jag tror jag har petat näsan 40 gånger. Jag skickar även ut en spruta här. Jo, det här är säkert bra. Så alltså, jag gillar verkligen hur, vad heter det... Delade ni upp det där broderligt nu? Nej, jag tror inte det. Inte du. Jag gillar verkligen hur kladdig hockeyklubba Kalle hittade. Den liksom fastnar på kroppen verkligen. Ja, den är alltså, klibbig. Ja. Jag kan inte få den. Den fastnar. Det är jättebra egentligen. Ja, du, Kalle, jag tror att... Andreas har gått igenom alla de här grejerna. Ja, men har missat ett ammunition? Ska du öppna de här? Nej, det är inte. Alltså... Kalle Walter, kolla på min James Bond-outfit nu då. Åh, Andreas är så steget före. Där borta ligger bibblan. Har du varit i bibblan? Vad heter Kalle Walter? Ni vet väl att han gör ett superslag på högerknappen? Va? Gör man? Det kräver lite energi, så det kostar lite. Jag tror det kostar 20. Eller 15 eller något. Hur är det, Mr. James Bond? Alltså jag hatar att säga det här, Kalle. Får jag titta på dig? Ja. Men det verkar vara en massa böcker inne på bibblan. Redneck James Bond. Ja. Yeah. Vad är det kula hockeyfri då? Och sen just det obligatoriska repet i fåtöljen. Det är så här. I fåtöljen i bibblan. Liksom ifall man blir trött på det här böcker så bra. Ja, ja, då får jag väl ta repet då. Ja. Och det, alltså ni misstolkar det säkert. För att det de gör det är att de sitter och pillar på repet. Yep. Det är väldigt roligt. Vem är det som skjuter? Andreas tror jag. Nej, jag har sköt för länge sedan. Oh, Kalle, vi kom. Eller Kalle, lever du? Kalle! Kalle! Jag lever och bara hockeytrick. Okej, för jag tänkte att vi kan springa in här och gömma oss från alla skott. Fan, är ni fortfarande... jag tänkte, är ni fortfarande nakna? Är det bara Andreas som har kläder? Alltså, Kalle har ju en massa hockeyklubbor över hela kroppen, ja, så jag vet inte om det räknas som naken. Oh! Yes! Är det Kalle? Det är okej. Det finns mycket ficklampor här. Täckt i armor. Åh, här lampa. Oh. Och binoculars. Nu kan jag se alla hockeyskador. Fan vad häftigt. Eller du är en sån där så sitter du i publiken och bara väntar på att någons tänder ska lossna. Bara se de där gallarna flyga nu alltså. Shit, det är som Blu-ray det här, HD definition. Jag är den enda som är påklädd nu, känns det. Men alltså shit, det märks ju att Andreas vet hur man lootar. Men det var det jag sa, jag lootade i början och sen ni bara, lame, vi ska slåss med hockeyklubbor och nu är det jag som bestämmer. Ja, ut ur mitt hus. Det är någonting som säger mig att du har missat byxor. Kanske att rumpan bar är. Det är för att inte bli överhettad. Ja, det är fan skitsmart. Jag vet. Har du redan varit i polisstationen? Nej, det tror jag inte jag har varit. Kolla vilken kockblocker! Oh, snyggt skämt. Vad sa du, du hade inte varit Andreas? Nej. Är butcher knife bättre än hockeyklubba? Ja, jag tror det. Nice, mannen, nice! Ingenting är bättre än hockey. Fast den har väl, ja det är svenskt sant. Kalle övertalar med det. Men varför har de fixat procent på allting nu? Got it. Ja, men det är lite slitage. Butcher knife, nu jäklar. Ja, jag dog. Jag var skjuten i huvudet. Vi har... Det är två stycken där. En armborst och en... Jag vet inte. Döda alla tre. Han är... Mamma! Okej, vi håller det här köket nu. Vad fan det är? Brandstationen var ni. Hej! Hej! Okej, he's a friendly. Come in! Come in, dude! Jag går där. Okay, jag är snäll! Okej, vänta, stå där. Jag går runt. Prata med dem. Jag går runt. Jävlar, en ost. Kom igen, kom ut och hjälp mig då! Vi ska döda jag är snäll!
snäll! Jag är snäll, hörsen! Döda mig! Okej, vänta, kom igen! Döda mig inte! Stanna, göm dig bara, huka dig, det är som en puff. Oh, shit! Vart kommer han? Vet hut, för fan! Vart kommer han? We're peaceful, man! We're peaceful! We're peaceful, man! Ska jag försöka göra en attack, eller? Ja, ah, Mr. Meeseeks! De kommer tro på mig. Oh shit, Ayan. Oh shit. Kalle, kameleon. Okay, han dö- är de två kompisar? Jag fattar inte. Jag tror de är kompisar. Okej, okay, det gäller att vi dödar... Kalle, du kommer aldrig hitta oss här! Han kommer mot dig. Han är bakom er. Åh, nej! Åh, det är han, spring! Walter! Fan, det är fullt med folk! Andreas är här också. Jag förstår inte vad som händer. Det här är ju intens nu. Någonting sprängs! Det där är inte spräng. Vem? Han har pistol nu. Han kan Andreas bakom dig, det kommer krypande. Nej. Ja, kläder. Fan, i helvetes! Nej. Det är kaos. Vet hut! Spring! Nej! Walter! Hjälp mig! Hjälp! Är de ens snälla eller inte? Vad då är som händer? Jag springer bara ut och ser om han skjuter mot mig. Alltså, fan många zombies där! Jag kommer att hjälpa dig. Backa bara, Walter. Ja, just det. Superslag. Nej. Jag tog honom. Shit. Nu är jag stressad. Nej, varför skjuts det för? Det är den där snubben. Jag vet inte. Är han snäll eller inte? Han har inte dödat oss än. Nej. Helvetes. Jag frågar om han dödade Andreas. Ska vi göra det? Han skjuter mig. Okej, vi tar honom. Vi är på honom nu. Alla på honom! You're screwed, man! Döda honom. Stop it! Be nice! Nej, kom igen, nej! Kom igen! Be nej, nice! Nej! Oh, han måste dö! I'm friendly forever! I'm friendly forever. I'm a warm and cuddly friend in need. I can be yours forever! And ever. I'm friendly! Shit. Han sket i mig! Du övertalar honom. Du är en diplomat. Skriker I'm friendly. Andreas, klarade du dig? Nej, jag är död. Han började ju skjuta på mig igen. Ja, men jag tänkte om du hann undan eller något sånt där. För vi sprang emot honom. Jag tänkte om han fick ändå. Jag tror inte han har något skott kvar, för han springer härifrån nu. Ja, det är det, Walter. Han har säkert ingen skott kvar. Okej. Okay. Jag gick in i en fälla, fan. Jag var den enda som klarade mig med mina diplomatiska ord. Han tog Kalle också. Ja, han tog mig med. Men vad fasiken? Vi som lät honom gå runt där och bara strutt his stuff i en evighet. Lät honom gå runt? Vi sprang ju för livet. Ja, men jag gick förbi honom. Liksom när jag skulle rädda dig från zombiesarna, då gick jag förbi honom. Ska det här avsluta? Han har en motorsåg när han kommer tillbaka. Nej. Då avslutar vi innan avsnittet. Han har en motorsåg. Det är så här typiskt, han bara, ja okej, okay, jag blir snäll. Det som avslutar det här avsnittet blir ju eran duell med motorsågs Magnus nu. Motorsåg Magnus. Nu har han en crossbow. Alltså jag slåss ju mot byggarbosse här. Lär dig! Hör du, Walter? Va? Det är någon som sitter och pratar på svenska. Hallå, jag är också svensk. Vi kan bli kompisar för evigt. Vänta, vad fan? Där. Undrar om det snappades upp i gameplayet. Nej! Vad fan är det här då? Nej, inte! Nej! Motorsåg! Nej, alltså... Såg ni det där? Är alla i Stratford eller den där staden? Ja. Yeah. Jag kommer dit, jag med då. Jag åt där just. Yeah. Jag vet inte om... Kalle. Nej, jag trodde jag skulle få liv, men det fick jag inte. Jag är död! Fuck you! Kom igen, Walter! Det är 100%! Hej då! Sagan om Walter. Jag klarar mig! Walter! Vad är det? Jag ska köra över den jäveln. Du har rätt inställning, mannen. Come on, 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 come on,
They come and go. Show yourself! Här är han. Han står med motorsågen här. Det är bra, Malte. Det är bra. Ah, nej, jag smet in! Fan. Ah, jag dog. Vad fan, jag har en... Var det han som tog det igen? Ja, med motorsågen. Alltså, vilken... Lymmel. Uh-oh. Inte bra. Nej, han sitter bredvid mig. Va? Han gick in i bilen och dödade mig. Ska vi avsluta avsnittet där? Alltså... Jag tyckte det blev ett väldigt roligt avsnitt. Ja. Det är det som är det roliga med Unturned. Det är när man träffar andra människor. Det är då det han tog min bil! Hej då allihopa. Vi beklagar att det inte blev GTA. Men den som väntar på något gott. Vi kommer ha GTA och slänga upp. Och vi fick ju Kalle ändå. Vi fick ju Kalle. Och vi fick lite kaos också. Så vi hörs! Toodles! Hej då!